Det är en ren formligen slakt. Jag kan inte känna någon puls. Sveriges statsminister Olof Palme är död. Jag tror inte det är sant, det är Sverige. Så det här är ju systers. Vänta, vänta för helvete, det är jag. Men det är makabert att tro att det är Kristian Olof Palme. Vad som är bråttom är att ni tittar på bilden. Vem som griper Pettersson? En av poliserna, det är Ture Nässén. Någon skulle ju få belöningen. Var Ture Nässén med på det? Ja, det var hans förslag. Är Hinsehäxans berättelse bara ännu en konspirationsteori? Lillemor Östlin har under åren lämnat flera kontroversiella uppgifter om Palmemordet som inte gått att bekräfta. Och de missbrukare som hon säger skulle vittna mot Pettersson är idag döda. Men polisen, Ture Nässén, han lever fortfarande. Jag kommer inte att medverka, det sätter honom för det. Jag har varit ärlig ute i fingertopparna. Och vad hon påstår hit och hem dit, det är så främmande för mig. Det är din uppgift att vem som pratar sanning. Jag har ingen anledning att ljuga. Det har gjorts mängder av utredningar om Palmemordet. Men fortfarande finns frågor som ingen lyckats besvara. Hur blev Christer Pettersson ett hett spår? Något som stack ut från alla andra tusentals tips och spaningsuppslag. Inte ens regeringens stora granskning har lyckats reda ut den frågan. I kommissionens arbete så kunde vi aldrig riktigt klart lägga fast att hur kom Christer Pettersson in i polisens utredning. Det finns liksom ingen tydlig ingång. För att få veta om det finns någon sanning i Hinsehäxans historia måste vi ta oss tillbaka till början och nysta upp vad som egentligen hände direkt efter mordet, vintern 1986. Jag tycker det är så hemskt att det kan hända sånt här i Stockholm. Det är fruktansvärt. Och den där människan som offrar hela sitt liv på fred, va? Kyrkklockorna ringde i 15 minuter efter klockan 8 i morse. Mordet på Sveriges statsminister skakar världen och stora delar av Sverige står stilla idag. Ett politiskt mord av det här slaget har aldrig tidigare inträffat i Sverige. Polisen har ännu inga spår efter mördaren och motivet för mordet på statsministern är okänt. Ja, det är en oerhört förlust som jag inte ens kan beskriva i ord. We were utterly appalled and astonished, and we would like to express our sense of shock and grief to the people of Sweden at their loss. Under en tyst minut hedrar de 5000 delegaterna minnet av Olof Palme, som är en mycket känd person i Sovjetunionen. Tengo la impresión de que hay algún móvil político. There is a political motive behind this. Palme hade många fiender därför att han hade bestämda åsikter och ideal, vilket gjorde att en del hatade honom och andra älskade honom. It has been a privilege to be Olof Palme's contemporary. It has been an honor to know him as a man.
Den 1 mars 1986 kräver hela Sverige ett svar. Strax före lunch vänds alla blickar mot länspolismästare Hans Holmér. Det är han som ska leda jakten på Palmes mördare. Jag har inte så mycket detaljer att komma med, men jag tycker att det är väsentligt att tala om så mycket eller så lite som vi för närvarande vet. Den chock som präglade hela Sveriges reaktion den lördagen, den kändes nästan på huden här inne i det här rummet också. Och i början så var ju frågorna, vem eller vilka gjorde det här? Men så småningom så gled det ju över till, jaha, varför har ni inte klarat av det redan? Det här var ju naturligtvis väldigt omvälvande. Vår statsminister hade blivit mördad på öppen gata. Och liknande hade ju inte hänt. Alltså den här massiva inflödet av information, det hade väl ingen av oss kunnat föreställt oss. Vi var ju inte vana vid det. Det är inte sedan Gustav den tredje skulle jag tro som vi har haft något sånt här. Vi jobbar 20 timmar om dygnet, 7 dagar i veckan. 300 man. En massa adrenalin som alstras i den här fabriken. 14 000 tips håller vi på att bearbeta. Hans Holmér var ingen mordutredare och hade inte gått den långa vägen som polis. Han var byråkrat. Ändå bestämmer han sig för att det är han och ingen annan som ska hitta Palmes mördare. Han byggde upp en organisation, och den, vill jag påstå, var byggd på tjänstetitlar mera än på kunskap i ett specifikt ärende som en större mordutredning. Istället för traditionellt polisarbete satsar hon mer på det spektakulära. För att hitta mordvapnet skickas exempelvis stridsflyget Viggen upp över Stockholm. Jaha, får jag be att ni sätter er ner lite grann här så vi får lite... Mordutredningen kör tidigt fast, men Holmér skapar ändå rubriker med ständiga presskonferenser och kontroversiella utspel. Vid polisens presskonferens idag visade länspolismästare Hans Holmér upp två revolvrar. Den ena med kort pipa och den andra med lång pipa. Och med hjälp av Hans Holmérs personlighet som utstrålade tuffhet och pondus och auktoritet så tog det inte lång tid innan han lite grann i folkmun blev någon slags Clint Eastwood, va? Den stora starka snuten. Det här attentatet är ett attentat utav en professionell mördare. PR-maskineriet i den här utredningen var det som sköttes med stor elegans, finess och framgång. Han var en väldigt teatralisk person. Han älskade sin roll, och den teaterrollen döljer att skådespelaren har aldrig varit polis. Uppemot 20 minuter efter mordet, strax in till Stureplan, såg en kvinna en man som hon tyckte var mystisk. Hans Holmér bestämmer sig för att polisen ska göra en så kallad fantombild av den okände mannen. Vi tror alltså med, som en huvudhypotes att det här kan vara en bild av mördaren. Fantombilden har med tiden blivit ett av Holmérs mest kritiserade misstag. Eftersom inget tyder på att den föreställer mördaren. Hur vi än gjorde så var det fel.
Och det är alltid lätt i efterhand att veta hur man borde ha gjort. Men märkligt nog förstår vi ändå att det var fantombilden som ledde till att Christer Pettersson för första gången nämns i utredningen. Då skriver den här tipsaren så här. Under tiden som jag satt på Kumla fanns det en kille från Stockholm som hette Christer Pettersson som är nästan en kopia på bilden av Olof Palmes mördare. Hoppas att det här kan vara till intresse för Holmer. Kanske att det blir en fullträff för er. Lycka till. Under samma period kom ytterligare tips om Christer Pettersson. Bland annat från en anställd på Kumla fängelset som menade att Pettersson var, citat, fullkomligt galen. I början av 1986 är Christer Pettersson 38 år och en ökänd missbrukare i Stockholms undervärld. Under många år har han åkt in och ut i fängelse. Och lägenheten i Rotebro är ofta en samlingsplats för kriminella och knarkare. Men när vi var på tände, vi var aldrig ute och härja eller något sånt. Vi var hemma. Och ibland så att vi spelade kort om det, man mullde eller vi spelade 21 och sådär. Blev han token någon gång som du såg när han hade tagit droger? Jag såg aldrig Christer våldsam. Men vid tiden för Palmemordet har Uffe Skåning flyttat ut och något har hänt med Christer Pettersson. Han verkar paranoid, super och knarkar mycket. Och har mardrömmar. 34-åriga Kicke Eriksson kommer till hans lägenhet med sin pojkvän strax efter att fantombilden publicerats. Jag var lite upprörd, alltså. Ursinnigt upprörd. Så här. Jobbig stämning. Eftersom jag inte kände honom så där jätteväl så, och han var så i mörk. Så vet man inte vad som kunde hända. Så tänkte han. Ja, så hade den bilden på fantombilden var ute i tidningen också. Var det en känslig fråga att ta upp det där? Att han var ja, det skulle man inte göra. Verkade han lite orolig att det skulle komma någon, eller? Ja, han hade ju förberett sig lite grann så här med mixa och... Ja, drog ner som man inte kunde se in i egenheten och... Ja, så han var beredd. Yxor, knivar och bajonetter. Det är många som genom åren vittnat om vapen som Christer Pettersson kunde använda. Men de flesta som umgicks med honom på 80-talet är idag döda. Bara några få finns kvar med historier att berätta. Vi har satt ihop med honom rätt så lång tid. Jag har varit förfalskare, jag är ju typograf. Och det retar väl en del, va? Att man kan skriva ut hur mycket pengar som helst på en kvart. Christer. Det är en jävla figur, va. Han var ofta så, du vet, kom det en tjack på avdelningen till exempel. Då försvann Christer i 3 dygn om han nu var städare, va. Och vi andra fick sköta allting så det ska se normalt ut, va. En galning så fort han får i sig någon typ av drog. Ja. Annars jävligt intelligent person, men udda som de flesta av oss är. Lite udda. Men alltså riktigt jävla en riktig jävla kraft egentligen. Jävligt allmänbildad. Under inverkan av droger så var Christer helt annorlunda. Alltså, det kom bajonetten fram och sa att man vill inte ha med henne att göra. När tipset om Christer Pettersson kom in så var det en detalj som flera poliser tyckte var särskilt intressant med just honom. Han hade ju mördat en person tidigare på Kungsgatan för några år sedan. Kallades bajonettmördare.
Jag tror att det var så simpelt så att han hade kolliderat med någon person på gatan helt enkelt. Och dragit fram en bajonett och huggit honom. Tipsen om Christer Pettersson, eller bajonettmördaren som han kallas, bedöms som intressanta, men läggs ändå åt sidan. Spaningsledaren Hans Holmer är inte intresserad av någon knarkare från Rotebro. Istället satsar han allt på att kurdiska PKK ligger bakom mordet. Men han får också hård kritik. Välkomna till en ny säsong med Rekordmagasinet. Än en gång utpekas PKK som huvudspår. Holmer säger att mördaren kan vara kvar i Sverige. Upplösningen utlovas nu till någon gång under det första kvartalet nästa år. Och dessutom är mördaren chanslös. Kurder som Hans Holmer trodde, ligger mycket långt ifrån sannolikheten. The random killer, alltså den som sköt påven, den som sköt John Lennon, den som sköt Ronald Reagan, den typen av mördare borde vara det liksom statistiskt mest logiska att tänka sig först. Jag är 95% idag på att vi är rätt. Men när vi går igenom polisutredningen ser vi att en polis istället dyker upp i helt andra miljöer. När kollegorna spanar på PKK söker han upp missbrukare, knarklangare och prostituerade i Stockholm. Det är polisen som Hinsehäxan säger manipulerade utredningen mot Christer Pettersson. Ture Näsén. Han var en polis som gick ut sin egen väg, ja.